aliens har invaderat jorden och vi måste bekämpa dem. Kampen har börjat. Med dina glasögon kan du se alla aliens och skjuta dem med din laserpistol för att få poäng. Den som får flest poäng vinner. Alien Attack och den nya Ghost Attack 3D finns hos Leka. Nu även på leka.se.